Nu ska jag stressa min nya inspelningsutrustning. Jag har köpt ett Focusrite Scarlett 2i4 externt ljudkort som man kopplar via USB till datorn. En leksaksgitarr som låter lika bra som min riktiga gitarr. Till och med bättre. Min riktiga gitarr skallar på E-strängen. Den här skallar inte. Den låter helt okej. Det kommer att hända nästa vecka istället. Varför det? Ja, det var någon som hackade sig in till den där personens konto och tog bort servern. Så. Och det tog ungefär en vecka att bygga, alltså. De måste vänta en vecka. Ja, William är alltså min 9-åriga son, Anna. Suttit upp och väntat tills mycket senare än vad han brukar gå och lägga sig här för att han skulle... Det är någon av hans YouTube-idoler som man brukar kolla på som gör Minecraft-videos som skulle visa upp sin nya server. Det var någon Tolkien-server. Men så hade någon hackat servern. Det var ju typiskt. När han hade väntat så länge och vi hade suttit och översatt från Pacific Time till svensk tid. Och det var visat att det var 11 svensk tid. Ja, då gled vi ju på något sätt lite ofrivilligt tillbaka till det med IT-säkerhet. Och ja, jag undrar hur de hade burit sig åt då. Kanske
Hur brukar en attack börja? Jag är ingen expert på det där, men jag kan tänka mig att de kanske, han annonserar ut det där och sen har kanske har skannat serverns IP-adress efter vilka portar som är öppna och så kollat vilka tjänster som är igång på de portarna. Vilka versioner av tjänsterna och sen samkört den informationen med någon databas över kända sårbarheter och hej och hå. Sen kanske man kan starta något program som Metasploiter och sånt där och kolla om det finns någon färdig plugin för någon av de kända sårbarheterna. Eller kanske till och med vara ännu mer slapp och använda något program som Nessus till exempel som gör allting det här helt automatiskt utan att man ens behöver lyfta ett fingerknapp. Man vill bara trycka på knappen och skriva en IP-nummer. Nej, tvärtom, det är så här fel. Man måste först skriva in IP-nummer och sen trycka på knappen. Ja, och på tal om IT-säkerhet och nyheter så var det ju en stor nyhet i media i veckan om att Expressen... Har jag pratat om det redan? Vänta, jag måste gå på ett tag, kolla. Jo, Expressen, sajten och tidningen hade tillsammans med någon slags autonom vänstergrupp kartlagt användare på några internetforum då sajterna Fria Tider och Avpixlat. Och tekniken de hade använt för det här var att båda de här sajterna använde samma mjukvara för att kommentera. Själva kommentarerna låg liksom inte på sajten utan låg på något annat ställe hos ett företag som heter Discus. Och Discus använde sig av en tjänst som heter Gravatar, som är ytterligare en tjänst. Och sårbarheten här låg i kopplingen mellan Discus och Gravatar. Det är nämligen så att Gravatar är ett system som många olika tjänster använder sig av för att lagra en bild av varje användare. Och för att identifiera varje användare så använder man en e-postadress. För att man vill inte skicka liksom e-postadressen i klartext till Gravatar, utan istället så skickar man en MD5-summa av e-postadressen. Jo, det de hade gjort, de här researchgruppen, det var så att plocka ut massa MD5-summor från Discus för folk som har kommenterat på Fria Tider och Avpixlat och sen gjort en lista helt enkelt över MD5-summor och sen försökt räkna baklänges för att få tillbaka e-postadresserna. Men jag kommer till det strax, hur man gör, för det går inte att räkna direkt baklänges, för det här är sådana envägsalgoritmer. Det går bara att räkna åt ena hållet, men man kan gissa. Och sen kolla om gissningen var korrekt. Så det är inte att räkna baklänges, utan att räkna framlänges väldigt många gånger om och om igen istället. Och jag ska också säga att det här är inte unikt för Fria Tider eller Avpixlat, utan det här gäller alla som är kopplade till Gravatar. Och Discus, det är många som använder Discus, även WordPress, även GitHub, även massor med sajter som använder det här. Och nu har Discus stängt ner den här API-funktionen för att plocka ut MD5-summan av e-postadressen, men det finns massa andra tjänster. Men en MD5-summa, den går inte att räkna baklänges. Och en e-postadress är ganska så lång, alltså, men de flesta e-postadresser är ju typ ja, minst 15 tecken. Det är ett snabel A och sen är det någon domän, till exempel gmail.com eller aftonbladet.se eller telia.com eller ja, någonting sånt där var efter snabel A. Och sen före det så är det ett namn, kanske ibland två namn med en punkt emellan. Ja, men det blir ganska många bokstäver och specialtecken. Och om man börjar liksom räkna lite på hur många kombinationer, om man ska testa alla kombinationer av tecken, så blir det väldigt, väldigt många. Så om man bara skulle gissa e-postadresser och sen kolla vad blir MD5-summan av alla de e-postadresserna, då ska man behöva gissa väldigt, väldigt länge, för det blir väldigt många kombinationer. Och då finns det särskilda program för att göra det här. Och för att namedroppa lite grann program. Ett program heter Hashcat och ett annat program heter John the Ripper. Och de här kan typiskt kolla, Hashcat är faktiskt snabbare för den kör på grafikkortet. Men själva beräkningen är inte särskilt stor, så det passar alldeles utmärkt att göra på en GPU då, eller på grafikkortet. Medan en CPU är mer generell och inte lika snabb, och det går faktiskt rätt så mycket långsammare att köra på CPU då, som John the Ripper gör. Men den sista tiden har de försökt lagt in stöd för GPU också i John the Ripper, men det är inte helt moget än det stödet, men det blir bättre och bättre även det. Hur som helst, i storleksordningen
ja, minst 1 miljard i sekunden om det handlar om MD5-summor. Om det är en e-postadress som har bara 8 tecken, det är en väldigt kort e-post, a.b.snabela, vad ska vi hitta på? afa.com. Jag har varit fortfarande 11 tecken. Ja, det blir väldigt många. Så är det upp till 8 tecken, då är antalet kombinationer överkomligt. Då går det att göra inom rimlig tid genom att testa alla möjliga kombinationer. Är det längre än 8 tecken, och framförallt är det längre än 9 tecken och kanske längre än 10 tecken också, då blir det väldigt många kombinationer helt enkelt. Så då får man ta till andra metoder. Och nu kommer det här supertrixandet och fixandet in. Det som man kan göra är nämligen, om man kör Linux eller någon variant av Unix, Linux är en variant av Unix eller någon annan variant av Unix, som till exempel även Macintosh, deras nyare operativsystem som har kommit ut de senaste 10-15 åren, baseras också på Unix. Båda de två har de här standard Unix-verktygen. Ett verktyg heter SED. Om man kollar på tidigare sådana här dumpar som har skickat, när jag läckt ut stora mängder med e-postadresser från till exempel Adobe eller Yahoo eller något annat sånt, men då dumpas alltså inte lösenorden i klartext, utan ofta så är det de här hasharna, och ofta är det MD5-hashar, precis som i diskusfallet här. Och sen är det fält, det till exempel kanske e-postadressen eller användarnamnet står, sen ett kolon, och sen kanske lösenordshashen, sen kanske ett kolon till. Om du vill gissa lösenord, ja men då är det e-postadressen, ja men då kanske det är e-postfältet du vill plocka ut. Okej, då gör det med SED. Det som kommer ut ur SED sen, ja då är det massa e-postadresser. Ja, det första man gör är kanske bara kolla de e-postadresser man har fått ut från alla dumpar som man har hittat. Ja, men om du vill testa nya kombinationer, hur gör man då? Ja, det är då det börjar bli klurigt. Det man kan göra är att använda SED igen och söka efter snabela. För alla e-postadresser har ett snabela i sig. Till exempel efter snabelat hotmail.com, gmail.com, live.se, telia.com, yahoo.se, chufräs. Och sen kan du skicka in det till ytterligare ett Unix-kommando som heter sort. Så att du sorterar alla de här. Och då kan man ju tänka sig att en del kommer bli lika. Det kanske finns mer än en person som har gmail.com som så kallad domän. Men då kommer alla de hamna i en följd. Sen kan du skicka in det till ytterligare ett Unix-kommando. Och när man kopplar ihop sådana här Unix-kommandon så skriver man ett tecken som heter pipe mellan kommandorna. Det är ett rakt streck. Då kan du koppla ihop massor med kommandon på raken och göra fantastiska, magiska saker. Ja, och då skickar du alltså in det till ett kommando som heter unique, U-N-I-Q. Om du ger unique-C så kommer den, istället för att bara skriva ut varje ord en gång, så kommer den skriva ut en siffra. Hur många gånger det här ordet förekommer i följd. Men sen måste ju de sorteras igen. Alltså skickas in till ytterligare ett sort kommando så att de högsta siffrorna kommer överst. För man är ju mest intresserad av de domänerna som förekommer oftast. Så kommer du alltså få en lista med de vanligaste domänerna överst och sen sjunkande med de ovanligaste domänerna sist. Och då kanske det kan vara en bra idé, för det blir väldigt många kombinationer om man ska testa alla kombinationer, kända förnamn, efternamn, domäner. Att kanske bara spara de vanligaste 500 domänerna till exempel, eller de vanligaste 1000 domänerna. Ja, då kan man göra det med ett program som heter HEAD. Det bara pipa vidare till HEAD och kanske med en minus 1000 skriver du. Ja, då sparar du ner de 1000 översta raderna. Kanon, men det du vill är alltså spara en fil som du kanske kallar för domains.txt med, ja, låt säga de 500 vanligaste domänerna. Och sen så letar du reda på en lista från till exempel Statistiska centralbyrån med de kanske 500 vanligaste förnamnen, och en lista med kanske de 500 vanligaste efternamnen, eller kanske en dump ifrån Facebook som du hittar ganska enkelt om du söker, med alla Facebook-förnamn och alla Facebook-efternamn. Den senaste jag hittade var från 2010. Så om man är registrerad efter 2010 så kommer inte de namnen med. Men det är ändå ganska många namn för mig. Okej, det man kan göra nu är att köra alla kombinationer av förnamn. Sen kanske ett punkt. Sen kanske alla kombinationer av efternamn. Sen ett snabela och sen alla domäner. Och som man kan tänka sig blir det, om man ska ta liksom typ 10 000 eller 100 000 namn.
eller domäner, då kommer det ta väldigt lång tid att räkna igenom alla kombinationer, även om man kan testa 1 miljard i sekunden. Därför man kanske vill begränsa det, så kanske 500 eller så. Och sen kanske man vill testa lite andra mönster, till exempel första bokstaven i förnamn, punkt, hela efternamnet, snabel av domänen, eller första bokstaven i efternamnet och hela förnamnet och så vidare. På det här sättet så kan man räkna tillbaka från MD5-hashen och få tillbaka e-postadressen, även om själva e-postadressen är ganska så lång, kanske 20 tecken eller 25 tecken. Och ändå så kan du få tillbaka den inom rimlig tid, förutsatt då att e-postadressen består av vanligt förekommande namn och har en vanligt förekommande domän. Om det däremot är en udda sträng före snabel, ja, då kan ingen få tillbaka den, inte ens FRA, inte ens NSA. Då visade det sig att Hashcat faktiskt har precis i dagarna här nu har kommit ut med version 1.0. Och den största nyheten i version 1.0 är att den stödjer lösenord på mer än 15 tecken. Och då kanske ni funderar, ja, men vad spelar det för roll liksom här då, med diskussprylen? Men det spelar en stor roll, för att om du kollar vanliga lösenord så är de flesta kortare än 15 tecken. Men e-postadresser är ofta längre än 15 tecken. Så därför så passar en version av Hashcat som klarar lösenord mer än 15 tecken alldeles utmärkt för att knäcka de här gravatardiskus-hasharna för att få tillbaka e-postadressen. Och sättet som man kan göra då, jo, då kan du köra, antingen så kan du köra ett program som finns med i Hashcat Utils, som är ett tillbehörsprogram till Hashcat, som heter Combinate, eller Combinator kanske heter, som kombinerar två filer, alla kombinationer. Om du har fil A och en fil B, och i A så skriver Albert och Nils, och i B så skriver Johansson och Veli. Då får du Albert Johansson, Albert Veli, Nils Johansson, Nils Veli. Alla fyra kombinationer. Om du har en A och B innehåller 1000 namn i båda, då kan du tänka att det blir rätt många kombinationer. Exakt hur många kan du kolla upp i matematikboken under avsnittet kombinatorik. Och det andra sättet, det är faktiskt att inte pipa in massa liksom lösenord in till Hashcat, utan att du använder Hashcat till allt. Och nu kommer det fiffiga här. Det här som du lägger till på slutet, alltså e-postdomänen, till exempel snabelagmail.com eller snabelahotmail.com eller snabelalive.se eller snabelatelia.com eller vad det nu kan vara. Det kan du faktiskt bara se som en salt. En salt är som en variant av en lösenordsalgoritm. När det gäller lösenord så är det bara en slumpmässig sträng som man lägger till lösenordet antingen före eller efter. Och sen så hashar man, alltså man kör den här MD5-algoritmen eller SHA-algoritmen på hela lösenordet plus det här den här slumpmässiga strängen som man kallar för salt. Så salt är som en extra krydda för att göra det svårare att knäcka. Men för att kunna kolla om man har skrivit in rätt lösenord när man ska autentisera, ja, då måste ju saltet stå i klartext någonstans. Och det är precis det den gör i dumpen. I den här dumpfilen så står salt i klartext. Okej, men om vi nu tweakar här lite så att vi anger domänen, e-postdomänen som salt. Kolla vad bra det passar in nu med Hashcat. Om du anger snabelagmail.com som salt, då kan du skriva, och sättet som Hashcat vill ha det, då är det MD5-summan colon salt. Alltså colon snabelagmail.com. Sen kan du ta samma MD5-summa colon snabelahotmail.com. Samma MD5-summa, colon, snabela, live.se och så vidare. Alla som du vill testa, alla domäner. Sen kan du mata in den här hashfilen till vanliga Hashcat. Behöver inte pipa in någonting till standardin. Utan du kör bara precis som vanligt, och så kan du köra alla vanliga modes. Och med risk att hänfalla då, tillbaka till name dropping, så kan du köra till exempel minus M10 som argument, som betyder MD5-summa, colon, salt. Och sen kör en attack mode minus A, och sen till exempel 1 som är kombinera, och sen anger du 2 argument, första filen, andra filen. Första filen kanske förnamn, andra filen kanske efternamn, eller tvärtom. Och sen, eller så kör en annan attack mode som en maskattack, som är A6 eller A7 har jag för mig i den senaste versionen. Och en maskattack är alltså att du ska testa alla kombinationer av tecken före eller efter. Om du testar kombinationen av tecken före ordet, det är en maskattack. Testa alla kombinationer efter ordet,
En annan attack. Och sen masken, det är hur du ska kombinera kombinationerna. Så om du har ett ord, till exempel Albert i en ordlista. Och så kör en mask, frågetecken L. Då testar du förra ordet. Då testar du A, Albert, B, Albert, C, Albert, D, Albert och så vidare. L betyder alla kombinationer av små bokstäver. Och så vidare. Frågetecken D betyder alla kombinationer av siffror. Av en siffra. Till exempel 0, Albert, 1, Albert, 2, Albert. Skriver du, kör den andra maskattacken med kombinationen efter. Ja, om du kör frågetecken D efter ordet, ja, självklart. Albert 0, Albert 1, Albert 2 och så vidare. Och så kan du köra alla kombinationer. Två tecken, tre tecken. Och så kan du tala om i varje tecken vilka den ska testa. Kanske första tecknet är en punkt eller ett underscore. Och nästa tecken är en bokstav, liten bokstav eller stor bokstav. Okej, det är en typisk mask på två tecken. Första punkt eller underscore, andra är stor eller liten bokstav. Och så testar den alla kombinationer. Och det är bara grundläggande kombinatorik för att se hur många kombinationer det blir. Och så gör ni på alla ord i den här ordlistan som då är kanske 100 000, flera 100 000. Så att det tar en stund att testa alla kombinationer. Men som jag sa, Hashcat är snabb, den kör på GPUn. Den kanske testar 1 miljard kombinationer i sekunden. Så det blir ju lite matematik här för att räkna ut hur lång tid det kommer att ta. Och det är så stora siffror det handlar om, så att vi är liksom inte riktigt vana att hantera så stora siffror. Men det växer snabbt från liksom millisekunder, mikrosekunder upp till sekunder, men så fort det bara kommer upp till minuter, sen bara boom, så kan det växa upp i timmar och dagar och år. I det här laget så borde ni ha lite koll här på hur man väljer ett bra lösenord. Det ska vara tillräckligt långt. Men nästa fråga är hur man kommer ihåg det. Ska vi se om William har några tips. Ett säkert lösenord. Man väljer det slumpmässigt. Hur ska du komma ihåg det när du ska skriva in det där? Man skriver ner det på en lapp. Ja, men om någon försöker ska hacka dig då? Tänk om det är din kompis som ska hacka dig och sen kommer hit och tittar på lappen. Då kan man väl bara ändra på det. Ja, det här med en lapp är en klassiker. Och det är ju faktiskt ett bra sätt att komma ihåg lösenord och skriva upp dem på en lapp. Men om man blir av med lappen och någon ser den, då kan ju de se alla ens lösenord som man skriver upp på lappen. Så det är ju det som är nackdelen. Och om någon går in och tar över ditt konto, det vill säga ändrar lösenord, då kan ju du själv inte komma in längre och byta tillbaka lösenordet. Det var alltså lite information om lösenord, hur man ska välja lösenord och komma ihåg det. Sen har jag fått lite feedback på de två första avsnitten. Andra avsnitt har jag fått en request att skriva engelska subtitles. Helt otroligt, jag visste inte ens att det var någon som lyssnade på det här, men det är det tydligen. Men vi får se om jag orkar göra några engelska subtitles till 25 minuter. Och sen så har vi första avsnittet fick jag lite kritik för att jag var för ryssvänlig. Fast jag håller inte riktigt med där. Jag är kritisk mot Ryssland också. Men jag är inte fientligt inställd till dem och det tycker jag är en sund inställning. Och det är precis samma inställning som jag har till USA. Jag är inte vänligt inställd till USA, men jag är inte fientligt inställd till USA heller. Jag tycker att det kommer mycket bra grejer från USA, som till exempel ACLU, American Civil Liberties Union, en medborgarrättsrörelse som skyddar medborgarnas rättigheter mot staten. Det borde finnas mer sånt i Sverige också. Det finns ju små skott som till exempel DFRI, Föreningen för digitala fri- och rättigheter. Men de är inte särskilt stora. Alltså ACLU i USA är jättestora. Och EFF, Electronic Frontier Foundation, som också har en liknande verksamhet. Och ja, mera sånt. Alltså både i Sverige och där kan jag tycka att svenskarna kan ta efter USA. Och ja, sen har de ju sina Hollywood och sina filmer och en del är propaganda, men det får man ju ta. Det kommer ju mycket annat också som är bra därifrån. Ja, intressanta tv-program, spännande och sådär. Man får köpa att de är liksom lite vinklade när det börjar handla om utrikespolitik i alla fall. Men det är som det är. Det är som när man kollar på en reklamfilm. Det är klart att man förstår att det inte liksom är neutral information till tittarna, utan det är ju liksom inspelat för att sälja någonting. Och i fallet med filmer som är sponsrade av amerikanska försvaret så är de vinklade för att sälja in en idé.
en uppfattning om hur USAs utrikespolitik ska uppfattas av omvärlden och av den, även den inhemska befolkningen. Vad var bara det jag ville säga? Jag är varken vänligt inställd eller fientligt inställd till varken till USA eller till Ryssland. Jag försöker hålla mig neutral och objektiv och se på saker så som de är. Och om det visar sig att jag har fel, då är jag beredd att ändra på mig. Jag är inte så där bångstyrig så att jag kompromisslöst försvarar någonting bara för att jag har sagt någonting någon gång tidigare. Jag kan ändra mig om det är så att jag inser att jag har haft fel. Och med det så börjar vi kanske närma oss slutet på även på det här tredje avsnittet av Abecast. Det här rullar det på. Och jag tror väl att det kanske dröjer lite nu innan det kommer ett fjärde avsnitt. Annars kommer jag inte göra något annat än att sitta här och spela in avsnitt. Men å andra sidan så är det också julledigheter nu. Så jag tänker vara ledig 2 veckor över jul och nyår, mellan dagarna och veckan efter. Så att det är väl inte omöjligt att det kanske snurrar upp ytterligare ett avsnitt här, nummer 4. Vi får väl se.